Hej, välkomna till en ny Roblox-video. Idag är det här Sunderbladspelet. Sunset någonting, så heter det. Det står ju titeln som ni vet ju. Men är det för sig att det är sånt eller 142 dagar? Ja, nej. Så han spanar den. Så sätter vi in. Och jag är så här, jag är secret ägaren. Eller secret spa. Eller tycker service. Ja, vi kör nu i alla fall. Tills jag lindar här från för det är ingen som börjar här. Alltså. Jag tänker att jag är därför som jag tycker. Jag är säker. Thank you for your patience. Vänta, jag körde den linjen. Vilken linje är det? Ja, mitt i luften. Jaha, just det. Körna. Rätt så jag inte köra direkt. Ja, de är på spillade. Ja, kan du göra det. Så här. Stand clear of the closing doors, please. Då kör jag vidare. Ja, vi ser mig vidare på det här spelet. Det är en annan lock. Det är en buss. This is a Manhattan-bound 2 train. The next stop is Newkirk Avenue. This is a Manhattan-bound 2 train. The next stop is Newkirk Avenue. Thank you.
Please stand up. Nu ställer vi det här stället. Var kommer han stå? Va? Om man kör nu så kommer helt plötsligt att trappa dig hit. Vad hände? Åh, jag dog precis också. Man sitter bara på spåret innan. Jag gick ju ingen bra. Antar jag kan... saker igen. Det finns bänder på. Jag kan åka lite snabbare. Okej, just det. Spånar du där åt mig? Tack, vad snäll du är. Oj, vad fan, nu kommer inte ens in. Okej, han spånar inte åt mig. Tror du att han skulle bli... Nej, jag tycker att han tar det. Alltid. Så. Okej. Är det lite kul nu? Okay.
Okej, okay, om du vänta. Okay. Så om du vill ha en annan video på det här spelet så ska jag nog hitta rätt linje och så. Nej, jag vet inte om det här är rätt linje. Jag tror det, men... Vänta, jag bara fyllar. Oops. Har du grön? Grön har du inte. Var har jag inte det? Du går fort. Åh nej. Nej, tvätta. Ska vi ta många skubbor på dig själv? Många gånger. Jag ska göra det. Jag ska inte delata, jag ska inte delata. Reda. Vad skulle du göra? Då du skulle det var på handen, inte på tröjan. Varför du tror tröjan? Som jag såg bilen. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta. Eller något sånt.
tog en random tröja på lådan. Ta bild på honom. Eller filmen kan jag kräva också. Sajp. Jo, om du är snabb. Om du är snabb, nej.
Kör på en liten. Oj, oj, oj. Oj. Canal Street. Ja, men så. Okej, det här är sista sekunden för baken. This is the last ladies stop on this train. This train is everyone being taken please out leave of the train. Service. Please leave the train. Den är så där, det är coolt. Det känns inte det är säkert det är coolt. Vi klipp närmare alltså, precis vid kanten av det. Nej, vi klipper upp strax. Okej, ska vi gå ut. Ja, det var så ni, okej. Men man går ut där. Okej, det var i alla fall... Okej, det var i alla fall allt i den här videon. Prova att likea, kommentera och dela. Så ses vi i nästa video. Jag tror inte jag kommer spela i video på det här. Jag vet inte, jag är inte säker. Kanske någon gång. Men ja, hejdå!